Hi everyone and welcome back to Songs Utan Art and me, Annika Göran Rodell, and my vlog about artful leadership for change and conversations in the blue sofa together with my mother, Gerd Göran, artist, 103 years old. God morgon. God morgon. Vi har haft en paus på några veckor. Ja, det har varit mycket med ditt jobb. Det har varit mycket med mitt jobb och det har varit mycket med... Ja, så har vi haft gäster. Ja, sen har hemsidan också legat nere så att det har varit lite problem. Men nu sitter vi här. Ja, vi ser vad vi... Vi har ju faktiskt starka minnen från igår. Vi måste väl nästan ta upp det för jag har nästan inte varit med om en sån upplevelse som igår. Och höra på Arle Möller. Arle Möller spela, och hans dotter. Ja. Det blev sån kraft. Hela publiken var alldeles, jag tror det var 5-6 inropningar och ville aldrig ge sig. Och vi bara fick mer och mer. Det var så enastående. Ja, du flög upp. Stående ovation. Ja, jag tänkte, nu ska jag vara den som drar med mig publiken, tänkte jag. För, men det var bara jag som reste mig då, sen kom ju nästa. Så att, ja. Men det är sällan jag har varit så med, så att jag alldeles var upprymd av att få vara med om den här skickliga person och personer som de var. Ja, det var ju ett samspel som verkligen gick rätt in i hjärtat. Ja, jag vet inte att jag har varit med om något sånt. Du har ju varit med på mycket konserter på det sättet, men att jag var så levande med. Jag tror att det handlar om att de vågar improvisera. Ja. Och det var en relativt liten salong kan man väl säga. Eller, ja, vi var ju fullsatt. Men det var ju ingen stor konsert. Men det var inte så där allmänt och stort. Utan att det blev så personligt också. Det var intimt. Det var på Ställbergs gruva utanför Grängesberg. På det här fantastiska konstnärskollektivet. Men... Alltså jag vet inte, jag tror igen det där med improvisation och som du och jag har pratat om, att lyssna. Ja. Det var en lektion i lyssnande. Ja, det var fullödigt på alla sätt. Och vad gör det med dig då? Hur blev det för dig? Ja, var det jag bara uppgår i någon stor känsla som alla är med i. Mm. Så det är också någonting med rummet. Att alla i rummet är... Ja, jag funderar på... Man kan ha många uttryck för vad det här är. Mm. Att man totalt ger sig hän. För att någon åstadkommer att jag ger mig hän i lyssnandet. För att det var så storslaget, så outstanding tycker jag. Men också att någon, du säger någon, att någon bjuder in till det. Ja, men kanske att det var det inte publiken som också gav sitt. Blir det ett samspel som gör att de också ger sitt allra yttersta på grund av att stämningen är sån. Så tror jag absolut ja. Att en performance, den innehåller både, som du sa, vänta nu, som du sa, rummet, det innehåller de som är artister och det innehåller publiken. Allt det här samspelar. Ja, och att vara lyckan att vara med en sån gång är en upplevelse. Mm. Ja. Det finns ju en forskare som heter Erika Fischer-Lichte som har jobbat med performance och hon pratar om olika typer av närvaro på scenen. Och det kändes som att det handlade verkligen om en radikal närvaro igår. Så. Ja, men det måste man ju också säga. Du kan inte få Arle Möller och hans dotter att komma om inte det har
De kommer inte om inte en, den här lokalen har, erfarenhet av att skapa en fin stämning och eller de, det bästa, eller vad ska jag säga. De människorna där, det är ju inte lokalen i sig. Eller ja, att det har blivit, jag förstår att det är förstklassiga program där. Mm, mm. Ja. Men sen tror jag också att det är en sak i att Anna och Ale skulle egentligen inte ha spelat på den här konserten, utan Anna skulle ha spelat tillsammans med en annan partner. Så att det blev också improviserat att det blev de två den här kvällen. Nej, men det är intressant vad en sån här kulturupplevelse skapar för efterverkningar i oss. I varandras liv, i kroppen, i hjärtat, i tanken. Ja, därför är kultur så viktigt. Sen var det ju också en uppbyggnad igår. Det var en invigning och det var dikt och författarläsningar. Det var filmvisning med Max. Ja. Det var middag. Det var hela den här stämningen byggde ju upp till det här sista crescendot då igår. Inte visste jag att ett kohorn kunde låta så fantastiskt som Alice igår. Mm. Man fick hela tidsrymden med sig. Det starten av ett instrument som kan utvecklas till högsta konst. Och för mig är det också viktigt att säga att det var samspelet mellan de två. Så det är inte bara Ale. Utan... Nej, utan det var ju också... Dotter var ju otrolig. Anna, ja. Hennes fiolspel ska sent glömmas. Mm. Ja, mera kultur. Ja. Kultur till folket. Och att få vara med om det. Fortsätta och... Det behövs fler mötesplatser med där vi kan få möjlighet att uppleva. Ja, och glöm inte våra kulturskolor i landet. Hur viktigt det är att man från början får lust och förståelse och lärdom och även om man inte blir någon musiker så får man möjlighet att lyssna. Mm. Det tycker jag är en bra slutreplik. Ja. Mm. Okej. Okay. Hej då. Okay, thank you for listening to us. And we hope you will be back next week. And we will try to be back next week. Bye. Bye.